Här är det tomt. Det var inget bra. Men välkomna till en ny vlogg. Nu var det ett tag sedan senast. Det var i somras någon gång. Jag tänkte att det börjar väl bli dags att dra igång igen. Nu när det inte finns så mycket att göra och inga bilar är här. Och tänkte väl egentligen berätta hur vad som har hänt under sommaren och hösten. Och så får vi se vad som väntas skall. Så jag hoppas att ni vill komma med på det här också. Även om det har varit en paus nu så kan vi få en liten nystart sådär. Men vi ska ta och kolla omkring lite grann. Varför det är tomt här ute. Ja, förra gången ni var med så var det ju fullt här ute. Nu står ju inte en enda bil här. Och det beror på att jag har sålt en hel del. Som jag inte kände att jag hann med. Och lite sånt där. Och synd att bilarna står bara. Så ni ska ju självklart få veta vilka jag har kvar också. Och vad som är tanken nu framöver. Men ja, som sagt, välkomna tillbaks. Hoppas att ni vill följa detta med. Vi kan väl börja med min senaste bil. Som är brukisen nu i vinter. Som är ganska perfekt brukis. Och det är den här. Det är en BMW E36 Coupé med taklucka. Det är samma karossmodell som cabben är då. Nu avslöjar jag att cabben är kvar, den är kvar i alla fall. Men likadan, fast med en 320, så det är fortfarande en 6a. Som ändå känns rätt rapp ändå. Kan väl börja med att kolla runt på den lite snabbt. Och så här ser den ut, bucklig på denna sidan. Det finns lite rost. Den är även risig men betald. Det är lite här är rost på bakluckan. Lite dörrar är det rost på. Här har bilen legat på taket en gång i tiden. Så takluckan går inte att öppna bakåt hit då, för det är en liten bula ner här. Men den går att tilta i alla fall, vilket är bra. Och sån här standard rosthuv som var populärt för 10 år sedan kanske. Mycket coolt. Sen jag hade faktiskt en front på den. Men jag var i diket en sväng. Och då gick den åt helskotta. Den var inte så jättefin heller. Men bilen var ju bra mycket finare med front än utan. Skaffat lite dubbdäck. Det var på halvslitna dubbfria vinterdäck. Så det var inte så konstigt att jag gled ner i diket kanske. Men i överlag en väldigt rolig vinterbil så där då. Den klarar sig väldigt bra från rost under. Så skulle man vilja återställa den här så är det mycket som behöver göras. Mycket invändigt, front, taket, hela bakskärmen, så det är ju lite att göra. Nu har jag dessvärre lite paket i bilen, men vi kan kolla invändigt ändå. Och massa coola klistermärken såklart från förra ägaren. Något har jag kompletterat med bacondrift och lite sånt där. Men skinnsäten fram. Jag satte på en liten pläd på så att det inte ska vara så jäkla kallt. Annars original. Satt in en stereo, kupé och motorvärmare är det på den. Så det är väldigt skönt på morgonen. Innertaket är urrivet men jag har det. Just på grund av att de försökte fixa taket innan då. Tygsäten bak. Nu paket, men tygsäten. Och så har jag satt in en liten baslåda också. Lite snabbt, men det får man ha. Och sen så är det ju ljuddämparen är borttagen. Det ska ni få höra sen vad gött den låter.
Och den är ju skattebefriad. Och i och med att den är skattebefriad så blir den även, behöver den inte besiktas förrän vartannat år då. Så det är 2 år mellan besiktningarna. Vilket är väldigt skönt också, för då kan jag bruka den nästa vinter med. Och det gillar vi. Sen här har vi den lilla ledsna fronten. Som ni ser så var den inte så fin innan heller, men där den har spruckit är den ju det som gick sönder i senaste incidenten. Och där ser vi de 17 tums aluminiumfälgar då på dubbfria vinterdäck. Det var skönt att bli av med dem och få lite dubbat i alla fall. Motorutrymmet då, som en vanlig hederlig sexa. Mycket trevlig motor. Sen det är ju inte så, ja, det är väl lite småfix, en service, olja, filter typ som jag får fixa. Den är ju helt original vad jag vet. Den känns lika rapp som cabben, men jag vet inte riktigt. Jag får ta och jämföra det i till våren eller någonting. Hur det känns i cabben nu igen, för jag har glömt bort det lite grann. Och vi kommer säkert se mer av den här lite senare, säkerligen. Men jag tänkte gå vidare med vad som händer nu i garaget. Det ser ut som vanligt, en 9000 hängandes på lyften. Den här har plockats i delar tyvärr. Men det fick bli så, den var i så pass dåligt skick. Den här också. Så att det blir delar och skroten för denna. Så det är mycket delar som ligger, mycket delar som jag har skickat. Bland annat det som ligger i bilen, i BMW:n då. Så ja, förberett lite grann. Där är även också ett inköp som jag har gjort. En Saab Crossmax takbox. Dessvärre så är det fel klistermärke där på den sidan. Men det går att beställa nytt, så ska jag göra så småningom. Men jag hämtade 2 stycken 9000, en icke-turbo som jag plockade katalysator och lite smått snabbt. Sen skickade jag iväg den direkt till Folkrace. Den här var en 2,3 turbo då, så motorn har sålt. Ja, mycket delar, men som sagt, alla dörrar var dåliga, framskärmar dåliga, gick dåligt gjorde den med. Det är väl en liten översyn av motorn, för den ska trimmas antar jag. Så det är bra att plocka isär den och kolla. Nej, men sen så ser det väl ut som det gamla vanliga. Ostädat just nu. Mycket skräp som är borta härifrån, en motor och lite annat skräp som jag körde iväg. Fyrhjulingen är kvar som jag har grejat lite med. Det sitter, ja, ni ska få se allting så småningom. Men som ni såg här, här ska det sitta ett sånt här klistermärke, Saab Crossmax. Här har de bara satt dit ett Saab-märke då. Men tanken är, den här skulle ju sitta på en Saab. Men det blir inte i år tror jag. Jag köpte lite nya spännen och sånt som inte passade. Och sånt då. Så det är lite som har hänt. Och några bilar är borta. Några bilar har varit inne och försvunnit. Som ni ska få se. Ja, lite mer plats har det blivit här inne. Inte jättemycket, men lite grann i alla fall. Det är kul att ni får en liten update hur det ser ut i alla fall. Så jag tänkte väl dra vilka bilar som jag har haft att göra med sen vi sågs sist. Ja, vi kan väl dra lite snabbt. Eller lite snabbt, vi kan dra vad som har hänt lite grann.
Ja, det var väl nationaldagen senast i 95an som vi åkte på en liten tur. Sen så hade jag skrivit på en skåpbil, vad var det, förra året tror jag. Som jag köpte i våras nu då istället, för att det blev inget förra sommaren. Och det var en Hyundai H1, den här som ni ser här. Inte så mycket att greja med. Städa ur, det var någonting, om jag inte minns fel. Och sen besikta och allt sånt där då. Drog väldigt mycket bränsle i stan, automat. Landsväg drog den helt okej, men i stan var det inget kul att köra den. Så den gjorde jag mig av med. Sen kom en billig Saab 9-5 sedan, automat. Handbromsen satt fast. ABS-krans var trasig. Annars gick den bra och så. Fixade i ordning den, besiktade den, körde lite med och sålde. Sen, ja, projektbilen, den silvriga Saaben 9000. Den topplockspackningen var troligen gången på den redan från första början. Man har lagt ner tid och grejat med den och lite sånt, men den plockade jag i delar och sålde av allting, för det var inget kul att greja med den längre när det blev så där. Och det var väl, ja, det var, jag fick pengar för massa delar i alla fall, så det var skönt, skönt så. Roliga nyheter, Lexusen är igång. Den körde jag med en hel del i sommar. Den kommer kräva lite arbete under vintern, men det tar vi i en annan video. Kört en hel del med den, så det var kul. Vart på lite träffar, och sen var det folk som kände igen mig på, eller en person som kände igen mig på en träff i Trollhättan där det var flera stycken Lexusar, så det var ju kul. Ja, var och hämtade takboxen. Tog jag den gamla 95an och lastade på taket, på takräcket, så det funkade fint. Här får ni även en bild på det, hur det såg ut när vi hämtade den. Polerade upp den och drog Tearshines Refined på den, för polering det försvinner redan nästa år, så det är bara smeta in i lite klet istället så blir det bra. Sen har vi även haft en Opel Corsa, också billig, som jag fixade i ordning. Det var lite småfix med bromsar. Den var besiktad och sånt där, så jag bara körde den, fixade det som var och ja, sålt av den då. Sen har vi en Folkvagn Transporter, flakbil, som det var dåliga bromsar bak, handbroms, ok, någon styrled, lite sånt, tuta funkar inte, airbaglampa lös, ja, som jag fixade också. Inför besiktning, besiktade, körde lite med, rensade undan allt skrot som jag hade i garaget. Körde till Stena och till Tippen och sådär då. Så det var bra att ha den just tillfälligt då. Men kände att jag inte hade behov av en sån bil heller. Så då blev det att fick den här BMW'n istället då. Mot det som jag har fixat i ordning och besiktat. Och emellan flakbilen och Korsan då, så hämta vi de här två 9000 för att plocka i delar. Så här kommer lite bilder på det också. Så det känns, det är lite lättare att plocka i delar, för då är det ingenting som kan gå fel nästan. Förutom om saker är slitna då, men då säger man ju det till de som köper den, att det är slitet, så det kanske får bestämma om du vill ha det eller inte. Nog om det. Det var väl i snabba drag vad som har hänt i sommar med bilfronten. En sak har vi missat. Jag har även sålt 9-3 kupén, den svarta kupén. Den gick upp i landet till en Saab-samlare. Han trodde väl troligtvis att den skulle kunna stå ett par år, om inte mer, där också. Men där inomhus så det känns ju bättre än att han står här ute. För jag känner att jag har inte tid. Jag har för mycket bilar och projekt som jag vill greja med. Och då håller det inte att ha massa bilar stående här nere. Man kommer ner för ångest varje gång man ser bilarna. Så det är skönt att göra sig av med lite grejer. Och jag hoppas att ni förstår det. Jag kommer visa vilka bilar som jag har kvar i en annan video, bara för att locka er lite grann och kolla på nästa video. Så det var väl, ja, i stora drag det som har hänt sen senast vi sågs.
Och jag hoppas att ni vill fortsätta kolla på det här. För det kommer fortsätta nu. Försöka så mycket som möjligt att få ut videos till er och för min skull. För jag tycker det är kul. Men ja. Som sagt, kul att ni hänger på detta i så fall. Så ses vi i kommande videos. Hej då!